Du gråter mycket i programmet. Hemma också. På tal om Don Marcello, gav han dig typ mer dubbla signaler än vad man får se i tv? Ja. Är du vän med henne och snackar ni? Så säger du, jag älskar dig till, till Marlo. Okej, men det där. Menade du det? Ni har inte sett hela konversationen. Nej. Jag säger... Jag såg din reaktionsvideo med Jesper och jag bara, Jesper, du måste klippa. Nej, alltså. Att jag fattar så mycket. Eller? Nej, alltså typ såhär, säg att ni skrattar och så bara, hahaha, och så bara tar skrattet slut. Så andas ni. Och jag bara, Jesper, klipp. Men jag märkte inte det. Shoutout till Jesper ändå för att hans kanal är ju nystartad och jag vet att det är svårt när man har börjat. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag har jag med mig Camilla Skallerberg och ni kanske inte ser, jag menar, kan man flexa med all fika? Oj. Vi har massa mat här, okej? Okay? Jag har en här. Du önskade dig choklad så jag gick och köpte allt som hade choklad. Japp, det är som en dålig mukbang. Och så lite bananer. Du får sitta lite äckligt nära öron. Okej. Okay. Gamla hand och kram. Men det här är alltså typ en liten ny serie. Men jag helt enkelt kallar fika med. Och där jag fikar om jag fortsätter göra det här. Så om det här är någonting ni vill fortsätta se, kommentera gärna vem ni vill träffa nedan. Men jag tänkte att jag börjar med Camilla, för att du är fan en intressant person. Och efter hennes debut i PH kände jag, den där tjejen vill jag ha hit nu. Och nu är du här. Jag är här. Tog bara typ så här 25 stopp på röda linjen. Oh my God. Men hur gammal är du? Du är 20. Ja, jag är 21 snart. Så jag är 98. Och jag vet redan första frågan, men ni har faktiskt ställt lite frågor. Och vill ni fortsätta ställa frågor så följ mig på Instagram, där bor Lina. Och följ Camilla, C. Skallerberg. Kolla, jag kom. Och jag tänker att vi börjar med en fråga som inte ens har kommit in, som jag faktiskt undrar. Vad sa dina föräldrar när du kom med i PH? Eller sa du någonting? Ja. Mamma var lite så här, är du säker på det här? Camilla, du pluggar, och sådär. Och sen pappa bara, det är klart du ska ta den här chansen. Alltså han var glad och positiv. Ja. Okay. Men han har alltid velat så här, att jag ska typ synas på ett sätt. Ja, okay. Så tänkte jag, men ta den här chansen nu Camilla, det är ingen att tacka nej när du ändå har kommit in liksom. Ja, exakt. Så var det. Men när du väl sa till din mamma, bara, men nu ska jag åka till Mexiko. Vad var hennes liksom så här? Och alltså det här är ju så hemskt. Hon sa till mig, för det första, var försiktig med ditt hjärta. Som jag säger inne i programmet också. Det är därför jag säger det så mycket. Var försiktig med ditt hjärta. Men det du drog med mamma sitt tak liksom. Ja, men jag själv var inte försiktig med mitt hjärta. Nej. Jag, och det får ju de bevittna nu liksom. Precis, vi hade ju sett så här på exempelvis spoiler att Marcello skulle med. Och så är det, oj mamma, Marcello kanske skulle med. Ja, du hade redan spoilats innan de ens började spela in. Ja, exakt. Oh, jäklar. De dagen jag skulle åka. Och vet hon, Nessa, kör om Nessa, verkligen. Jäklar, alltså min mamma hade varit såhär, Marcello vem? Alltså hon kollar inte på svensk tv, ingenting liksom. Nej, jag tror det. Första frågan som vi har fått in är, gick du med i PH för uppmärksamhet? Det var fan inte det. Ja men alltså jag tänker ju såhär, uppmärksamhet kanske är en del av det. Ja, men en del, precis. Ja, men sen är det man får gratis resa. Ja, hela liksom bara den här upplevelsen att man har sett det på tv och så får man själv testa och göra det. Ja, exakt. Och du presenterade att jag vill se hur långt jag kan komma i spelet. Hur bra är mina skådespelarskills och sådär. Jag kanske inte var så bra, men... Jag har ju sett avsnitten och min personliga åsikt är att okej, absolut att du gråter en del och att du säger vissa saker, men det känns också som att det är klippt så här, du vet. Alltså typ att de klipper in så här, dina blickar. Alltså jag tror aldrig de har klippt så, alltså du vet, jag vet att de har klippt emellan så här, till exempel att att någon säger bitch typ, fast de inte ens har sagt det vid det tillfället eller liknande. Men att de har börjat använda liksom så pass detaljerat att de börjar klippa in typ så här suckningar, blickar. Ja. På frukosten när folk säger vad har ni gjort idag? Alltså de har klippt in när du bara. Ja, och grejen jag bara känner, sitter typ på äcklade frukosten. Alltså, vi i frukosten, vi har så jävla kul egentligen. Vi sitter och skrattar och pratar och så sitter jag och klagar på frukosten typ. Och då väljer de att ta det. Eller typ såhär, när Jesper drar brutala vidriga skämt. Sitter jag såhär, ja, och då tar de in det istället där. Ja, jag var ganska noga med att inte visa om jag var avsjuk just på frukost och sånt. För jag kände såhär, varför ska folk behöva se det? Ja. Det är väl inte kul? För att man vet ju såhär, kan jag tänka mig i alla fall, att när man är där att men om det är någonting som verkligen kommer dyka upp så är det parceremonier, frukostscener typ, och liksom fester. För de vet bara att men det här kommer komma med. Sen är det lite såhär grey zone, vad som kommer med därefter, kan jag tänka mig. Gud, jag trodde hela tiden såhär att nej men de filmar inte nu typ. Nej, du bara gick runt och helt. Ja, men de hade ju typ tagit med när du satt och slog på en haj eller en plasthaj. Ja, det är fina, men det var ganska såhär, jag bara, nu filmar det här. Vad har du inte gjort? Du typ bara satt och smäkade den, eller vad gjorde du?
dricker ditt ansikte. Det var skitkul, jag låg där sen, jag vill inte prata med någon. Jag ser min egen kul också. Jag hade inte behov av att prata med någon just nu, jag ville bara i fred. Mm. Det är inte ofta man är i fred där inne. Alltså nej, då vill jag prata med mig själv, då valde jag att ta ut det på honom. Men jag hade kul i alla fall, alltså jag ligger och skrattar, så det hjälpte ju. Varför sökte du till PO överhuvudtaget? Ja, jag sökte för att jag som sagt har kollat på alla säsonger tidigare från 2013. Samma i-säsong eller? Ja, det är typ där alla började kolla, jag började också där. Ja, men det är för att de typ köptes upp då, alltså programmet igen. Och sen kände jag typ, ja men hur långt kan jag komma som jag sa tidigare? Nej, men jag hade en bild av mig själv att jag skulle vara jävligt bra där inne. Men minns du någon sån här rolig detalj du skrev i en ansökan? Men jag skrev väldigt mycket om det här med att jag blev dumpad och att jag... Gud, jag minns inte så mycket, jag minns att jag bara var väldigt, väldigt, väldigt ärlig och väldigt brutal. Alltså typ jag skrev verkligen, jag känner så här, jag är så här, jag är så här. Ja, det uppmärksammades. Men det verkar ju funka, du fick en plats. Ja. Då vet ni det, jag var väldigt ärliga ifall ni vill komma med i PO. Mm. Det här är en fråga som ganska många har ställt, men ja, på olika sätt, så jag har tagit typ den som formuleras bäst. Ja. Om du nu hade sett hur Marcello var mot andra tjejer, hur kunde du själv vilja ha honom? Man vill ju vara the exception liksom, och det är ju det dummaste typ. Känna typ att jag kan förändra honom. Ja, alltså jag tänkte såhär, jag hoppades att han skulle förändras för mig. Jag ville ju inte så här, tvinga honom att vara på ett visst sätt. Jag försökte verkligen att visa honom det, men man ser ju att jag verkligen, verkligen ville. Och det är jättedumt. Så du hade inte så liksom självsäkerhet nog, bara, jag är tjejen som kan få honom att gå på fall liksom. Ja, jag tänkte det. För jag tyckte att det klickade så bra. Tyckte vi liksom hade sån jävla kemi, han kanske inte tyckte det, men jag tyckte det. Och jag var bekväm, jag är inte så jättebekväm och intim lätt med killar. Jag tycker det är jättejobbigt. Så kände jag liksom, om han nu liksom har det där som jag inte har med andra killar som jag kanske hade med mitt ex. Och då kände jag att okej, vi måste ta tillvara på det här. Och jag tror verkligen att det här är någonting, om jag känner det måste han också känna det. Men så gjorde de kanske inte det. Nej, kanske inte. Nej. Men det kom faktiskt en annan fråga som är typ en följdfråga. På tal om Don Marcello, gav han dig typ mer dubbla signaler än vad man får se i TV? Ja. För jag kan tänka mig att vissa av dina reaktioner har ju kanske inte direkt kommit från ingenstans. Nej, precis. Utan jag tänker att liksom det är mycket som man inte kanske får se. Mm. Och att han kanske är betydligt snällare, trevligare, roligare. Så det här kemin som du känner uppenbarligen har väl kommit från någonstans, tänker jag. Känner du när du kollar på ett avsnitt att det framstår som att du är den som ger väldigt mycket, att han ger ingenting? Ja, exakt. Sen är det så vissa gånger att jag verkligen bara väljer mig själv över honom. Och han stänger av och bara och gör mig ledsen. Så jag blir ledsen i stunden och bara så här, varför är han samma för mig? Och det är det som inte gick ihop för mig. För att ena sekunden så här, innan så hade han suttit och liksom flörtat med mig på andra sidan rummet. Och verkligen gett mig en hjärttecken och fått mig känna mig jättespeciell. Och så kommer jag fram till honom liksom, och försöker äntligen ge honom lite närhet. Mm. Men då trycker han bort mig så här, och jag fattar verkligen ingenting. Mm. För sen går jag tillbaka till att han sitter och flörtar med mig. Och jag fattar verkligen inte. Jag förstod ingenting. Nej. Och jag tänkte då att ja, men han ignorerar mig för att de andra tjejerna inte ska bli osäkra. Mm. Men nu ser jag att han inte egentligen tyckte att det var så nice. Han tyckte jag var jobbig. Men det förstod inte jag. Men det känns som att han är såhär i synken, så känns det som att han, det här är då min uppfattning, att han gärna vill framstå som typ, ja men gud, Camilla är jättejobbig, hon är söt men jag vill ingenting och så här. Men sen ändå typ när han snackar så här med Jesper, då är han såhär, nej men visst, han tycker att du är jobbig men han gillar dig ändå typ. Det känns som att han är nästan ärligare gentemot typ Jesper än vad han är i synken. Så att i synken så försöker han upprätthålla den här, jag är Marcello. Jag tror han sa det i någon Studio Paradise att han liksom har fått den här playboy-stämpeln på sig. Och att sig själv. Ja, men jag har gett sig själv, fått den och rättare sagt typ försöker äga den, tror jag. Och det känns faktiskt som att man kollar på det, så är det så att han tappar det lite ibland för att han fortsätter äga den i sina synkar och bara, ja, svinresan eller vad han säger. Jag visste inte vad det där var ens. Nej, SR-tåget eller vad de kallade det. Men hela den där biten känns som att, att han försökte upprätthålla den, men sen så, han kan ändå säkert vara snäll, men han vill inte vara snäll, känns det som. Alltså, jag vet inte riktigt, och jag kan tänka mig, det måste vara så jäkla komplext för dig att förstå det. Och framförallt när du är med honom så mycket som du var. För vi får inte prata om synkarna där inne överhuvudtaget. Men så kunde han ändå så här, typ, säga till mig innan de hinner säga till honom. Vi har pratat så bra om det i synk, lalala, jag tycker om det så mycket, bla bla bla. Och då klart att jag tänkte så här, typ, men det är det här som är det sanna Marcel, liksom, den som faktiskt tycker om mig.
men så ser jag nu, alltså han har sagt att vi är hemma också, så jag säger men jag har pratat jättebra om dig, blablabla. Men så ser jag nu, det är ju inte alls verkligheten. Mm. Det finns jättefina saker om mig också, som jag tycker är trevligt att se liksom. Men sen så ser jag liksom runt om det, majoriteten är riktigt bra. Hur känns det för dig att se det nu i efterhand? Visst, det kanske inte är idag, men jag tänker liksom att om du tänker på hur du kände då och trodde faktiskt att han sa positiva saker i efterhand, för att bara, nej det var det inte. Ja, det är jättekonstigt, alltså vissa dagar blir det mitt ett skit och det verkligen studsar verkligen. Mm. Men, till exempel igår, så såg jag mamma på Arsene som var igår, eller ja, det hela avsnittet. Och jag bara kände, fy fan, alltså vad äckligt att se. Mm. För det känns inte bra. Alltså, jag känner mig utnyttjad på ett sätt. Jag vill inte säga liksom att han utnyttjade mig, det låter jättekonstigt. Men jag kände mig ändå på något sätt utnyttjad. Mm. För det var ju för spelets skull han gjorde som han gjorde. Och jag var extremt öppen mot honom. Och extremt inbjudande liksom i mitt privatliv. Han visste hur svårt jag hade med killar hemma. Mm. Men det känns som att han sket i det liksom. Mm. Och kände, nej men fan, hon vill ha mig så jag kör. Typ skitsamma, skit i hennes känslor och skit i det sånt där. Sen det är ju kanske, alltså jag vet inte skylla någonting på någon. Men skylla på oss båda. Ja, okej, han får ju stå för det han har sagt och du står ju för det du har sagt. Och det har man väl sett i andra intervjuer typ, som du har gjort. Mm. Men vi kan väl gå vidare med en annan fråga då. Känner du att det har förändrats någonting efter PH som människa? Mm. Ja, alltså jag har ju blivit mycket mer självkritisk. Det är ju negativt, men det leder också till något positivt. Jag känner typ att jag värderar snälla människor mer. Mm. Och människor som faktiskt vill mig väl. Och sen så har jag väl insett att jag inte kan säga allt jag tänker och tycker hela tiden. För det funkar inte för alla, det passar inte alltid. Min approach var att vara offensiv. Säg det du tycker, säg det du tänker, var ärlig. För det är det som kommer ta dig längst liksom. Men jag ser ju nu hur illa det ser ut. Och det är försöker lära mig att jag kan vara tyst när jag har skämt att säga som inte uppskattas av alla liksom. Så jag försöker verkligen att lära mig bli lite mer socialt, vad heter det? Vad heter det när man är, kan läsa av sociala situationer? Ja, okej. Okay. Jag tänker typ såhär, alltså baserat på, nu har inte jag varit med i såhär värsta stora tv-program, men jag tänker såhär, du har varit med i något matlagningsprogram, Hemliga beundrare och sådär. Mm. Och baserat på liksom de synkarna jag gjorde i de programmen, vad jag själv upplevde var att de synkarna, de satt en ganska länge för att man liksom skulle öppna upp sig, bli liksom varm i stolen kan man säga så, och att de liksom höll fast, alltså inte höll fast den, så till att man var kvar länge nog för att öppna upp sig ordentligt nog för att sen få de här goda bitarna där man verkligen antingen är brutalt ärlig eller brutalt sårbar eller liksom så. Känner du att dina synkar var vissa, alltså vissa var lite längre än andra, att de ställde följdfråga efter följdfråga efter följdfråga tills du faktiskt sa någonting liksom? Det kunde vara så här upplevde jag det. Särskilt när jag var full, men också på dagarna också. Man ser ganska ofta mina ögon att jag är full där när jag säger skumma grejer. Men då kan det vara att jag sitter i synken, då ställer vanliga frågor och jag pratar. Men så säger de, men kan inte säga typ, ja men så här typ. Och så säger jag det till slut. Först säger jag kanske, nej men det blir så fel, så kan man inte säga liksom. Men nej, jag känner ju inte så kanske jag säger. Typ om man säger att jag ska reagera på att någon person kommer in i huset kanske. Och jag egentligen kan, nej! Men egentligen kanske jag tänker, oj då, typ. Och sen massa sjuka grejer som jag kommer säga på fyllan som ni kommer säga. Då sitter jag verkligen och säger först, nej jag vill inte. Och sen så blir det att jag sitter där så länge och de tycker, ja men det är ju tv, det är kul, det är bara kul. Och så säger jag det till slut. Men det kommer inte säga, det är hemskt. Alltså typ att du liksom kände att du blev övertygad till att säga det typ. Eller flera gånger. Satt tillräckligt länge. Mm, eller liksom, precis. Och så var det mycket. Alltså det har redan varit så mycket i programmet. För så kan jag känna liksom såhär, nu glömde jag hans namn, Jesper. Ja. Nej men typ att jag vet att Jesper är såhär, eller både Jesper och Marcello, visst, de är bra tv för att de är typ Jesper och bara arriba, eller vad han håller på med liksom. Medan Matilda är såhär, ja här sitter jag och berättar om dagen. Ja men det, alltså, hon känns som att hon ändå är såhär lugn, ton, ja så här tycker jag ska ställa mig i Adam eller vad hon nu säger. Medan Jesper är såhär, det kommer nu tjej liksom, men du förstår vad jag menar. Och att det känns som att de vet typ att men vi måste göra tv. Så att deras svar är liksom så pass kryddat att jag kan i alla fall känna, nu vet inte jag hur tittarna som bara tittar känner, men jag känner när jag kollar på dem att ni har gjort det här förut. Och det här genuina, tyvärr tappar man det lite för att man vet att, du vet, Jesper är med igen av ett skäl. Han kommer troligen inte vinna kanske liksom, för att han har ju fan tagit sig till final och vann inte där. Och då är jag såhär, alltså förstår du vad jag menar? Men jag känner att du är såhär, du är ändå en person som gör jävligt bra tv. Men det känns inte oäkta. Det känns som att det är såhär, vet du vad, nu är jag ledsen, nu gråter jag. Nu är jag avundsjuk, nu fan går du misshandla en plastdelfin. Och det tycker jag du ska ha all cred för. Vi snackade om Marcello innan, lite mer om i huset. Men en fråga som jag fick som jag tyckte faktiskt var väldigt bra är att du träffar ju honom ändå relativt nyligen med tanke på Studio Paradise. Så hur känns det att spela in Studio Paradise och träffa Marcello utöver mer än en gång liksom? Nej, det är inte så mycket helt ärligt. Mm. Det är väl mer när jag ser
vad som händer. Vi sitter och kollar tillsammans med allihopa. När de visar sig extra material typ i studion. Ja, det var, man ser ju i förra, det som kom ut igår. Avsnitt två. Jag sitter ju ganska irriterad. När du säger grejer, menar du på att han inte har sagt att han hade haft fyrkant? Eller nej, menar du... nej, allt sånt har han berättat och sådär. Det är inte för att han har skyldighet med det heller. Men alltså, typ det här med, det finns en grej när han säger till mig att han ville dejta mig utanför. Mm. Och sen så får jag se hans synk då efter att han bara, men jag sa det för jag ville ha honom runt mitt lillfinger. Mm. Och då känns det att vi har pratat om det här utanför hotellet, alltså i Sverige. Så varför kunde du inte bara berätta att det var så du kände, att det inte var någonting? Att han ville övertyga dig i hotellet. Ja, exakt. Han har inte sagt någonting om det. Det känns att vi... Så då kommer det fram liksom i studion där då? Ja, och då känner jag, varför kunde du inte bara gett mig respekt och berätta det här? Vi har ju ändå ingenting, som bara säger det. Mm. Alltså... Har du haft liksom förhoppning om att ni ändå skulle kunna haft en kompisrelation? Ja, det hade jag. Ja. Känner du det nu att du vill vara hans kompis, eller är det så här velande också? Jag bryr mig inte. Så när vi kom hem så ville jag verkligen vara kompis med honom. För jag kände att jag kom honom närmast där inne. Men sen så bara gick det till att alltså vi hade inte så mycket kontakt efter. Mm. Vi pratade om ses några gånger som vänner liksom. Men det var ingen som egentligen tog tag i det, för ingen ville antagligen egentligen. Mm. PH har ju offentligt gått ut med att Nina kommer komma in vid något tillfälle. Det är oklart när. Nu ska jag spoila med. Jag ska... Only at Linas kanal. Klart på den. Jag tror lite vid läppen. Det kan vara lite romantiskt. Där har du. Ja. Tackar. Där var det. Men tillbaka till Nina. Om vi snackar om också idagläge. Ja. Är du vän med henne och snackar ni? Ja, vi snackar. Mm. I princip varje dag. Vi har ju en tjejgrupp där vi pratar varenda dag. Och... En PH-tjejgrupp. Ja, precis. Fan, vilken gemenskap. Ja, det var på Ninas initiativ då. Mm. Så har vi pratat telefon någon gång och så. Det här tyckte jag också var en intressant sak. Precis i slutet av avsnitt 6, när man ser såhär, oj, nästa vecka. Nej! Så säger du, jag älskar dig till, nej, till Marlo. Okej, men det där. Det, ja. Ja. Menade du det? Ni har inte sett hela konversationen. Nej. Jag säger att jag älskar honom som människa. Jag förstår att du kanske inte får avslöja vad som händer i avsnittet. Men jag tänker mer såhär, menade du det? De orden? Du det jag menade var att jag älskar honom som människa. Mm. Sen så hade jag väldigt starka känslor för honom, men det var inte det jag menade när jag sa det. Mm. Jag sa samma sak till Jesper, jag sa samma sak till Josie och Nathalie. Mm. Men jag älskar det. Man har bara dem där inne. Det var dem jag var närmast och pratade mest med på dagarna. Och då kände man så, alltså jag har aldrig känt såhär på utsidan liksom, mina kompisar så mycket att jag kan säga jag älskar dig. Förstod du att han kanske, för nu vet inte jag hur han reagerar, men hade du i åtanke typ att han kanske skulle reagera så här: wow, alltså vadå, älskar mig? Alltså för det första var jag full liksom, fan, som vanligt. Men ja, alltså jag tänkte såhär, nej men gud vad tänker han nu? Alltså jag hoppades ju att han skulle älska mig som människa tillbaka, som vän typ, eller vad som helst. Nu när jag ser det så känner jag, vad säger du? Jag har köpt den! Håll det för dig själv typ. Vi kan älska människors insida och tycka om dem, men du behöver inte gå runt och säga det. Särskilt inte så snabbt till killen du håller på med. Då kan det tolkas fel. Exakt, för Jesper tog inte fel, tjejerna tog inte fel. Men det kan inte han ta det fel. Sen så sagt, jag tyckte om honom, det gjorde jag. Okej. Ja, jag tyckte det var ändå såhär, okej, vi har avsnitt 6, men det går fort här. De får bra såhär grejer, de kan klippa in mig i nästa avsnitt. Det här är en fråga som så många har ställt. Alltså det här är typ den frågan jag har fått mest. Ah, ja, okej, okay, jag vet inte vad det är. Ja, men alltså det är ju, okej, jag kan till och med visa det. Det är någon som frågar, varför så ledsen? Du är på semester, kompis. Alltså någon som frågar, gråter hon så mycket utanför PH med? Och i princip alla frågor har med ordet gråt i sig. Du gråter mycket i programmet. Hemma också. Nu, det är det jag undrar. Hur ofta gråter du i snitt? Vanliga dagar. Ja, här i Sverige. Någon gång i månaden kanske. Nej, det var inte så mycket. Nej, nu kanske blir det lite extra när det är sen, så man blir ledsen och folk skriver sjuka grejer till en. Men, nej, jag kan ju gråta inte om folk skriver till mig. Men det finns dagar där jag mår sämre än andra. Men absolut inte ofta som programmet. Varför tror du att du blev så jäkla känslig i programmet? Alltså, men tyck såhär, ibland förstod jag att du började gråta. Till exempel när ni satt i soffan och det var typ första gången det skulle hända någonting. Jag kan förstå att du kanske var nervös där. Ja, jag skrattade lite då också när jag gråter, så jag tar bort allvaret i det. Men sen så var det typ, du inte ville hamna i akvariet. Ja. Jag satt där och bara, det är tortyr, det är så hemskt. Jo, alltså jag måste vara ärlig, jag har skrattat jättemycket. Så, ni vet, har du någonsin skrattat typ så här samtidigt som du typ har varit så här lite, du vill inte skratta för du tycker typ synd om personen, men du skrattar. Det är som när de halkar, man tycker synd om dem, men man skrattar precis så jävla kul. Man skrattar fast man inte borde, och man skrattar för att man vet att, okej, eller man är typ, men... Och så har jag typ kollat på avsnittet på dig. Alltså jag tycker det är kul. Jag skrattar också på mig. Ja, men för det är så, du gråter verkligen. Så de hade inte sagt att du skulle till akvariet, utan nej, det finns en chans att du hamnar i akvariet. Visst är det, det är så synd om vem som helst de hamnar där. Det är tortyr,
Du minns inte vad som fick dig att börja gråta av tanken. Så här, först och främst så sitter vi redan som i ett akvarium. I och för sig, det är inga mobiler vi har på varandra. Ja. Sen är det plötsligt, det är illa nog för mig liksom. Mm. Ni märker ju hur dåligt jag mår där inne. Sen så ska jag din choklad. Ja, ät inte den. Jag får. Ja, sen så heter det, avskiljas från de enda människorna man har. Man har ingen mobil redan och sådär. Så det blir liksom 20 000 gånger värre. Och frågan, ni har inte sådana här mobiler som bara inte har något nät eller någonting? Nej. För både i Danmark och i Norge så har de mobil och de använder dem ganska ofta. De smsar varandra, det kan de göra. Åh, det hade behövt. Man skulle kunna fuska då? Eller så nej, men, fuska, men... nej, men för att de skickar sms med varandra, det skulle ju för att vissa så här, ser varandras kod. Och så upptäcker de att han försöker få ut mig. Du vet, så här, och så kan de upptäcka sådana saker. Så det tyckte jag att... Gud, vad sjukt det hade varit att... Jag trodde att årets säsong skulle ha... Nej, men jag trodde att årets säsong skulle ha mobiltelefoner. Ja. Men det hade varit någonting. Jag hade typ varit bättre då. Alltså, jag fick fan att ni hade det. Men det är för att jag har kollat på Danmarks också samtidigt. Men det hade varit så här trygghet. Men nej, vad var frågan? Frågan var vad som fick dig att gråta över akvariet. Men jag satt faktiskt i synk och förmodligen så var jag såhär. De bara, men hur känner du om du skulle hamna i paret? Och jag bara störtböd. Jag klarar inte av ensamheten. Men nu när jag ser på nu, jag hade bara såhär shit vad jag hade behövt att sitta där inne. Jag hade verkligen behövt ta de där 3 dagarna för mig själv. Och bara, Camilla, vem är du? Chilla lite. Vem är jag? Vem är du? Ja, för så blir det så här lite senare så här. Efter några dagar man tröttnar på människor. Mm. Och man vill, alltså även om man tycker om människorna så tröttnar man ju på att vara med samma person hela tiden. Ja, nej, typ. Ja. Allting är 10 eller 12 pers liksom. Precis. Cirkulerar. Man ska alltid sova med någon typ. Man ska alltid sova med någon och man är alltid med folk. Det hade varit så skönt. Om jag hade varit i ett helt annat mindset som jag är idag. Och som jag kanske blir nästa vecka och senare så här. Mm. Så hade jag jättegärna suttit där inne. Jag hade typ tackat och bockat. Jag fick sitta där inne. Så var väl lite avskärmad en stund liksom. Det hade varit så grymt. Sen är det ju risk att man åker ut om man sitter där. Men jag hade typ inte brytt mig. Det var så jävla skönt att bara sitta där och slippa människor. Har du sett Verse senaste video? Han släppte den idag så jag vet inte om du har sett den. Nej, men jag fick någon DM om det. Han sa någonting så fick mig ändå att skratta lite. Det var typ att hon kanske bara borde åkt till akvariet. Hon kanske borde åkt hem till Sverige, säger han. Ja, men det känner jag med. Det är jobbigt, alltså man hör till och med när han snackar om dig. Ja. Att vid något tillfälle så är han såhär, äh fy fan, jag känner mig hemsk. Som typ såhär, att han liksom sågar dig lite. Han typ. Nej, men så att han känner sig hemsk för att han är såhär, han ser att du gråter hela tiden. Och, han såhär, och där grät Camilla igen. Och jag är också, för det blir också, jag skrattar ju. Ja. Men jag tycker ju synd om dig. Nej, men jag förstår att folk tycker på något här. En annan fråga, på tal, du sa ju att du började gå till synken när de frågade dig om akvariet och så bröt ihop. Hade du någonstans en, för jag vet att jag hade i alla fall haft den här tanken. Hade du någonstans en tanke typ såhär att om jag gråter framför de personerna, de tycker synd om mig, så kanske de kan på något sätt se till att ja, men jag har mina chanser för att jag hamnar i akvariet kanske minskar lite så här. För att jag tänker att de som, när de skickar in brev och när de leker runt och nu får inte ni ställa över den här partnern och sånt där. Alltså det är ändå liksom de som på något sätt påverkar. Men produktionen menar du då? Ja, så jag menar att produktionen kan ju ge på något sätt så här fördelar. De kan bara säga så här, ah, men klarar du uppdraget så får du en fördel. Mm. Och sen så den fördelen kan lika väl vara inte ett skitfördel för dig. Mm. Utan typ att du ska låsa ett annat par. Ja, istället för att hjälpa dig själv. Ja. Medan i andra tillfällen så är den hjälpen faktiskt användbar. Ja, och då känns det som att produktionen, men de skickar in det som passar för att de vet vilka de vill behålla. Ja. Känner du så någonstans att om jag gråter och visar att jag är bra tv och du sa någonting typ så här att ja, men om man gråter så det är bra taktik för att tycker folk synd om en. Oh my God, men kände du att det var kanske en bra sak att säga för att det skulle vara bra tv? Nej. Eller var det en försvarsmekanism att säga det? Nej, eller det här med att jag gråter för taktik. Mm, men när du sa det liksom? Oh my God, alltså det där var ju bara en såhär fasad som jag hade uppe. För att jag kände mig så löjlig och folk tyckte jag var jobbig. Mm. Och då kände jag att jag är så jobbig så det här jag måste typ låtsas att det är någonting annat. Ja, du ville typ säga att det är såhär, ja det här gör jag med flit liksom. Ja. Jag gråter med flit. Ja, fast egentligen så mådde jag inte bra. Mm. Och vet du, jag säger till Jesper att han också såhär typ, nej men det är taktik, det är bara taktik. Men det är för att han inte ska kasta bort mig. Du kände att Jesper tyckte att du var jobbig typ? Ja, alla hade tyckt att jag var jobbig. Mm. Det var många som såhär pikade på det ganska mycket. Då kände jag typ, nej men jag måste ha anledning till att gråta, men min anledning var bara att jag var ledsen. Mm. Och då låtsades jag vara någon jag inte är typ. Mm. För jag är jättekänslig. Mm. Och jag vill inte vara det. Nej, gud vad jobbigt. Ja. För jag kan tänka mig att du sa det liksom just för att bara... Ja. Ja, nej, men nej, det här är planerat, vet du. Ja, exakt. Jag gråter klockan 12 imorgon också. Ja, exakt. Okej, det är någon som undrar hur många förhållanden har Camilla haft? Oj, ja. Alla springer för mig, men... 2. Två seriösa? Ja, nej, förstår kanske inte seriöst, men för mig var det seriöst. Precis som... Nej, men... Ja, 2. Men ett riktigt seriöst. Och Marcello räknas inte in där. Nej, absolut inte. Det är någon som undrar ifall det är mycket mobbning och tjafs som inte visas.
Mobbning, alltså nej. Mobbning känns lite väl. Ja, det är väldigt väl. Det finns mycket tjafs som inte visas, mm. men inte mobbning. Nej, men det är en del tjafs som kanske inte kommer med. Ja, ja. Men vad kan det typ vara över? Är det sådana saker som typ, fan skicka baconet? Nej, jag vill äta. Okej, nej, okej, jag kan inte säga för mycket. Mm. Men finns tillfällen mm. då vi bråkar med vissa människor. Och en stor del av det inte kommer med för att det är för grovt. Mm. Typ, utan att säga för mycket. Det blir, det kan vara att man har panikattacker till... bara själsord och sånt som inte ska säga. Typ som jag gör några gånger. Eller någon gång. Mm. Som jag skäms rejält över. Och det... Du tappar precis min kära... Vet du det? Sara Bernhardt. Brev! Brev! Och jag har tjockt tröjor så brev. Jag älskar den. Det är någon som undrar, hur kunde du bli kär i Marcello på typ 3 dagar? Mm. Och ogillade du Louise för att de hånglade? Nej, jag ogillade inte Louise för att de hånglade. Men jag var svartsjuk på det. Mm. Du var svartsjuk på hennes... Alltså det faktum att hon gjorde det med Marcello. Mm. Mm. För att det var Marcello du var, hade ögonen för. Kanske inte Louise. Exakt. Nej, men så eller? Jag och Louise bodde med varandra innan. Mm. Vi har pratat om det här idag. Hon är superhärlig. Jag tycker verkligen om henne. Alltså det här boendet innan man går in. Ja, exakt. Precis. 5 dagar innan. Och jag kände väl typ att hon hade sagt saker som hon inte liksom berättade hela sanningen. För sen kom hon in och sa att hon hade hällt laxeringsmedel i en tjejs drink och så. Och då kände jag att okej, det här visste inte jag. Och då kände jag att hon kanske var falsk. Mm. Och då tyckte inte jag om henne på grund av det. Men nu när jag pratar med henne i verkligheten efteråt. Mm. Alltså grym tjej. Mm. Jättehärlig, ångrar det hon gjort Fredrik. Jag måste ändå säga, det är ju lite tråkigt att hon åkte första avsnittet. För att jag, alltså det där var... Det var elakt det hon gjorde mot Fredrik. Men... Det kunde bli ännu mer. Men alltså hon väckte ju reaktion. Gud, hade varit positiv, med. Negativ. Alltså jag kollade, jag minns att jag kollade så jag bara... Jag tror inte jag har sett någon åka ut och bara... knäcka glasögon, kissa liksom. Alltså jag bara, behåll henne. Ja, alltså, men det jag kände bara såhär, när de gjorde det. Hur bra tv kan man göra liksom. Ja, men jag tänkte, vet du vad? De kanske kommer in igen på grund av det där. Ja. För att hon ballade ur så mycket. Ja. Jag tänkte, det hade verkligen varit roligt. Alltså jag tyckte det var fruktansvärt kul. Ja. Även om det var väldigt elak handling. Jag mådde piss den kvällen. Vad har hon gjort liksom? Ja, men ja, då började du också klart. Värst av allt typ. Men idag när jag kollar på det så skrattar jag bara och tycker att hon är jätterolig. Mm. Man får en annan blick på saker när man ser det utifrån typ. Mm. Men första frågan då, den som undrar ifall, eller varför du blev kär i honom på 3 dagar. Mm. Och jag tänker liksom, nu är det 6 avsnitt, vad är det, 6-7 dygn? Sen så förstår jag att man är in varandra 24-7. Exakt. Man har bara varandra, man kan det, bara det, snacka jag med säga, varandra. Exakt, jag tänkte säga. Men trots det, ja men strax över 150 timmar, var det nog för att liksom bara... Som du säger, man har bara varandra. Mm. Och sen, jag säger det här i Jespers video också. Mm. Han påminner mig jättemycket om mitt ex. Jag vill inte använda mitt ex. Jag är fortfarande typ inte det. Mm. Tyvärr. Men... så kände jag liksom typ, men det här är min, han är min. Mm. För att det här är han och vi klickar så bra. Han var till och med snällare än mitt ex liksom, mot mig. Och då kände jag så typ, det här är uppmärksamhet jag aldrig fått förut på det här sättet. Och då kände jag så här, men jag kan inte släppa det här. Mm. Och då gick det jättesnabbt. Kan det vara liksom att anledningen till varför känslorna för honom, trots att det var så kort tid, ändå varit så starka, var för att det kanske var en del av det som kände att jag kände honom redan. För att du såg så mycket likheter direkt liksom. Och kopplade det till att, jo men jag vet hur han reagerar, jag vet hur han liksom. Och att du kände att, men det här är min trygghet. Eftersom att han var den enda som var där. Typ, precis. Utav de som du fann likhet till liksom. Ja. Så var det. Det ger ju mer förståelse liksom, när du säger så. Att det skulle jag kunna relatera till mer när du säger det så. Att man träffar någon, du känner bara, men gud, jag har ju träffat den här typen av person förut. Mm. Så då vet man typ så här, hur man ska vara och för att få dem att falla för en. Mm. Liksom. Och sen så uttrycker han ju själv, tycker jag, han kanske var lik ditt ex, men det känns som att du inte heller är helt jävla olik tjejer han har träffat förut. Ja. Eller tjejer han har dejtat, slash fallit för, slash haft förhållande. Det känns som att det ändå har gått båda vägarna. Det kanske därför det också gick ganska fort. Liksom. Ja, exakt, jag tror det. För att han respondade ju, trots att han säger vissa saker i synker och så, så ser man ändå att han kramar ju om dig, han ligger och myser med dig och ni har lite så småtjafs. Nästan som att ni är tillsammans. Ja, men för han var ju bekväm med mig mer. Nej, vi har ju pratat efteråt någon gång från en fest typ. Och då sa han ju det typ att jag kanske är lite lik vad kan... Som du säger, brukar dejta och sådär. Ja, men det säger han ju även i avsnittet att... Ja, men jag tror han sa typ såhär att... Det är ju Studio Paradise eller? Nej, jag minns inte. Jag tror han sa det i avsnittet att... Ja, men coming alone... Eller jag vet inte om det var Jesper som sa det till Marcello. Och Marcello höll med. Men typ att såhär... Eller hon är lik Nina. Eller hon är lik... Men alltså typ att du hade drag som var typiskt för Marcellos typ boxen. Ja, han sa ju sen till Marcello att jag var med hans typ. Men samtidigt, jag vet inte. Liksom, det är ju hans hjärna som vet det här. Ja, det är klart. Det är svårt. Det är svårt att tala på honom. Kanske ta hit fika med Marcello. Ja, precis. Jag ska hitta lite såhär. Fan, jag vet inte om det ska vara i svenska Paradise.
Nice. Jo, det kanske det var. Någon tjej som bara, fan jag skulle ha 10 000 spänn på... Ja, så hette hon. Hon som åkte ut först. Så snygg. Hon var först ut förra året. Hon som hade typ bränt 10 000 spänn. Och jag bara fick såhär, jag bara, skulle jag komma med i Paradise? Okej, visst, jag kan lägga några. Någon tusenlapp såhär på saker som behövs. Men... Det gjorde jag typ. Typ 3 000 har jag kanske på grejer. Sen hade jag redan massa klänningar och sådär. Jag vet inte, de har så mycket mer frågor. Ja. Men det har varit skitkul att snacka om allt och ingenting. Ja. Känner du att du har något du vill tillägga? Eller något sånt som du har missat? Inte. Det är så kul, för jag tänker att det här måste jag säga, det här måste jag säga. Och sen kommer jag och sätter mig framför kameran och bara... Fika? Ja, fika. Har vi en spännande säsong att se fram emot? Gud, ja. Stort tack för att du tog din tid att komma hit. Tack för att jag fick komma. Och om ni gillar dessa fikar med, eller fika med, gud vad jag bara fikar med, video, så får ni jättegärna tumme upp. Kommentera vem som borde komma hit, förutom Camilla, om inte Camilla vill komma igen. Gilla, dela, kommentera, subba på kanalen, tryck på ringklockan, det finns olika typer av ringklockor som passar er. Vill ni kolla allt? Vill ni kolla inget? Kanske lite allt. Tryck det som passar er, och så syns vi i nästa video. Tills vidare. Du får inte säga, kom. Du bara... Puss och kram!